Ja, här har vi alltså Johan Pettersson från Polarrenen, riskkapitalbolaget Polarrenen. Johan har varit med på dagens språngbräda och har nu lyssnat på två av våra bidrag. Vad tycker du, Johan, än så länge? Har du några reflektioner? Det här har varit två fantastiskt spännande presentationer och ja, vi har en kvar. Det är väldigt olika företag som förhoppningsvis kan bli någonting riktigt stort framöver. Så att det är alltid spännande att se på nya företag. Men du ser potentialen i de här bidragen, låter det som? Absolut. Sen är det ju naturligtvis en lång väg att gå för alla företag. Och en del har ju lättare medan andra kanske får det jobbigare på vägen. Men om kraften finns och pengarna räcker så kan säkert alla de här företagen utvecklas till något stort. Men du jobbar ju alltså för Polarrenen och ni ger ju pengar till en hel del bolag. Många bolag kanske i en senare fas än just venture cap-bolagen vanligtvis är i. Kan du se framför dig att ni kommer att gå in i något av de här bolagen som har presenterat idag? Ja, vi investerar ju i bolag som vi tror har en stark utveckling. Ofta i en senare fas. Det här är ju relativt nya företag och i en tidig fas. Vilket innebär att man kanske har en hel del saker som man behöver klara ut innan vi går in med kapital. Men på sikt och i en del fall väldigt snabbt så kan man ha utvecklats så pass långt att det kan vara aktuellt. Så det här kan vara intressanta bolag för framtiden, även för er alltså? Ja, vi följer gärna bolag som vi träffar i de här sammanhangen och förhoppningsvis så finns det möjlighet för oss att samarbeta framöver. Ja, vi är på Venture Capper otroligt tacksamma för att du är här idag och delar med dig av din erfarenhet och din kompetens och expertis. Så jag vill bara passa på att tacka. Tack ska du ha. Kul att vara med.